MB Tak är ett familjeföretag i tredje generationen med 30 års erfarenhet. Och vi gör allt för att våra kunder ska bli nöjda och känna att de fått ett proffsigt utfört arbete. Vi reparerar, renoverar och lägger nya tätskikt på alla former av yttertak. Och 10-30 års garanti borgar för ett perfekt slutresultat. Vi utför alla former av tak, typ papp, tegel, plåt, gummidukar och produkterna vi använder är alltid de bästa tänkbara. Testade och godkända av bland annat Statens provningsanstalt. Våra kunder är allt från garage till stora industribyggnader, byggföretag, bostadsrättsföreningar och kommuner med mera. Kontakta oss för mer information på telefon 0500 41 40 41 eller via vår hemsida www.mbtak.se. Välkommen till MB Tak i Skövde. Täta tak till rätt pris.